jag. Alice här. Oj, jag tyst och bra. Alice, och vi tänkte köra en jag har aldrig, för att det var väldigt många som gillade vår förra video. Så då tänkte vi att vi gör en del två, fast skillnaden på den här, med den här gången, är att jag frågade på Instagram om ni kunde ställa frågor. För förra gången hade vi typ ett app, och då var det typ bara så här sex frågor och allting. Så vi tänkte att det vore bra att göra så här, så vi testar det. Okej, jag har aldrig lånat någon annans handborste. Jo, fast det var ju inte med flit. Alltså, för att eftersom jag har skilda föräldrar är det så svårt att liksom, eller vi, jag, hålla reda på vilken färg man har på tandborste. Så ibland bara, vänta nu, det där var Alice tandborste. Så ja, men inte med flit, det har jag inte. Jag har aldrig ljugit för en lärare. Oh, gud, ju. Jag kommer inte ihåg på vad, om vad. Typ att du har gjort någon uppgift eller såhär, ja, jag har den klar typ, eller något sånt där. Okay. Det har jag gjort typ hela den här terminen. Såhär, ja, men den uppgiften ska snart skickas in. Snart. Jag har aldrig testat att röka. Och nej, jag har aldrig rökt i hela mitt liv. Och jag är inte sugen heller på att röka. Men du vet inte, jag har aldrig, jo, eller jag har aldrig. Men Alice, har du? Vadå? Men håll inte på med min mun. Vadå? Rökt. Nej, vad ska jag men göra? Vad är det frågan? Okej, okay. Jag har aldrig blivit full. Nej. Jo, fast inte så där överdrivet, men så här lite så här glad typ. Glad, full. Alltså typ att... Jag bara, oh! Och min röst förändras väldigt mycket. Nej, ja. Ska jag inte ens gå in på det. Jag har aldrig knullat. Oj, herregud, vilka grova ord de använder här. Herregud, okej. Okay. Jag har aldrig somnat på en lektion. Jo, drack du inte på, jag har aldrig knullat. Men sluta, fortsätt bara. Jag har aldrig svikit min bästa vän. Nej. Alltså, i så fall inte med flit. Eller alltså, inte vad jag kommer på nu i alla fall, något stort. Nej. Och det hoppas jag inte, liksom. För det är det sista jag vill, liksom, att svika en nära vän. Jag har aldrig stulit något från en butik. Nej, det har jag inte. Nej, men jag har inte heller sett någonting när man är liten. Nej, för alla säger så här, jag snodde tuggummin typ på ICA. Säger men jag har inget sånt där som... Jo, nu kan jag komma på en sak jag har snott, fast inte från en butik. När jag gick i typ ettan. Nej. Alltså inte på gymnasiet, utan ettan. Ja, hur? Så här häftmassa. Från skolan. Fast ja, men snort ju. Ja, men jag tog en boll liksom så här. För jag älskade så att kunna sätta upp mina så här High School Musical affischer i mitt rum. Vem har inte tagit från skolan pennor? Va? Herregud. Är du en tjuv? Men seriöst, jag skojar. Redrev! Jag har aldrig fått ett A. Jo, fast det var väldigt länge sedan nu. Du då? Jag med. Jag har aldrig fått ett F. Jo då. Jo. Inte säg slutbetyg, men jag har fått nej, prov. Men på prov. Jag har aldrig varit intresserad av tjejer. Nej. Alltså, inte på det sättet. Alltså, love the fucking. Ja, jag tänkte. Jag har aldrig pussat min syster på munnen. Nej. Kom, sit. Nej, men sluta just det. Jag är inte läpp. Läpp? What the? Är man läpp om man pussar sin syrra på munnen? Ja. Okej, okay. Aha, ja, det var ju intressant. Okej, okay. Jag har aldrig puttat en vän bredvid dens crush. Jo, fan, det tror jag. Nej, det är alltså, inte crush, inte crush. Men någon såhär, den gillar. Nej, någon ran. Okej. Jag har aldrig bajsat på mig i sömnen. Nej, men kissat på mig i sömnen. Ja, nu frågar man bajsat, inte kissat. Nej, men jag vill ändå besvara, herregud. Jag har bajsat på toan i skolan så någon annan har hört det. Alltså man försöker ju alltid göra det så diskret som möjligt. Alltså typ sätta på kranen och så. Ja, fast bajsa brukar man väl ändå inte höra. Plom, plom. Ja, nu, jag visste att du skulle göra sådana här. Oh, du ser inte. Nej. Jag vet inte, någon kan... har gjort det. Jag får till slut säga att du har gjort det. Va? Jag vet inte vad. Nej. Jo. Nej! Varför är du så arg? Jag tycker upp en hel... Jo, men det är ingen rolig... Den här videon var skitsök.
Jag har aldrig sagt jag älskar dig utan att mena det. Nej. Det tror jag. Fast alltså älskar dig är väl ändå ganska gjort ord. Och säger man det till någon så här, som inte känns länge, då kan man inte, alltså menar det fullt ut. För jag menar man kan inte älska någon man typ har känt, alltså även hur mycket man, alltså man älskar betyder verkligen att man älskar dig hela tiden. Nej jag skojar. Men nej jag kör. Jag har aldrig haft oralsex med en man framför hans flickvän. Vad är det? Nej. Alltså nej, varför? Nej. Jag har aldrig brutit någons hjärta. Det kanske man har gjort. Jo. Ja. Jo. Alltså. När man inte gillar den personen. Men vad du gillar, det. Men alltså. Nej, det har känslor för den så att den känslor på en. Och man bara, bye bye bitch. Nej, jag ska inte höra. Man hör ju inte vad du säger. För det är ingen mikrofon. Brutit någons hjärta. Ja. Ja. Men det är ju självklart något man verkligen inte vill. Det är något man verkligen vill. Nej. Alltså det kan gråta något. Och man bara bye bye bye. Ja precis. Ja, nej. Alltså att bryta någons hjärta är det. Alltså det är bara tanken av det. Det är fy. Det är hemskt att göra det. Men har man inte. Ja. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag har aldrig ljugit om mina känslor. Det hela dagarna typ. Man sätter ett leende på munnen men insidan säger något annat. Typ. Nej, deep. Ja, deep, vad ska jag säga. Jag har aldrig kysst en jobbarkompis. Nej. Du? Men nu kan vi ta dig som klasskompis. För att det inte är jobbigt, jag jobbar ju inte. Vadå har du? Nej, inte någon i min klass skulle jag säga. Vem skulle jag ha kysst? Erik Nord. Ja, inte vet jag. Jag skojar. Taskig. Såhär, inte han. Vad skulle jag ha gjort det? Okej, ta bort. Okej. Chilla. Okej, jag har aldrig suttit på en skoter med någon annan. Nej. Va? Nej, jag skulle inte. Jag har bara. Jag har aldrig vägt. Chill. Jag har aldrig deltagit i ett reality-program. Nej. Men skulle du kunna tänka dig det? Sex om... Nej, det är sex om du blir tjej. Stänker ner mig! Ex on the beach skulle du säkert, för du sitter ju och kollar på det igen. Eller? Men sluta! Sluta! Hallå? Ja, typ Paradise... Oj, igen. Paradise Hotel eller Ex on the beach. Jag väntar, jag måste se det här. Jag har aldrig tänt på en som var 3 år yngre än mig. Nej. Jag har aldrig smakat på mitt egen bajs. Oj, tvungen att tänka. Ja, nej, men gud. Jag tänkte inte att jag ska fråga. Okej. Jag har aldrig vakt... druckit slattar. Jo. Alltså, sen är det lite kvar. Fast inte av sen någon annan. Bara. Men du ska dricka... När man dricker typ såhär en cola. Ja. Sådär. Det sista, 75% det är bara saliv. Jo, sluta! Alltså. Men sluta, säg inte så! Okej, jag säger inte så, jag säger bua hu. Okej, jag har aldrig haft sex på ett diskotek. Nej. Nej. Det har jag verkligen inte. Nej, inte shop shop! Jag har aldrig använt mig av handtecken ihop med vänner och flickvän. Va? Vad är det? Vad betyder det? Jag vet inte. I don't know. Jag har aldrig tänt på hentai. Vad är det då? Någonting man vill smaka. Men vad är hentai? Heroin. Nej, jag skojar. Jag vet inte ens vad jag snackar om. Jag har aldrig ljugit om min ålder. Jo, då har jag. Joho! Skål! Vad har du ljugit om det? Men typ såhär... Jaha. Jag har aldrig suttit på toaletten medan jag pratar i telefon. Oh, gud, jag tar alltid med mig. Alltså, att gå på toaletten utan min mobil med mig, det är typ... Det går typ inte, jag får typ panik. Ja, men det är som att gå till en skola utan skolarbete. Jag har aldrig fuskat på ett prov. Jo. I kör. Jo. För att bli godkänd för mig måste jag fuska. Ja, skoja pappa. Hej pappa, mamma. Gör du det? Seriöst? Det var jättelänge sedan, det var många år sedan jag gjorde det där. Jag har aldrig ljugit om att jag läst en viss bok eller film utan att ha gjort det. Jo.
till exempel i skolan, där läser man recensioner på internet. Nu ska ju, men man ska ha recensionen hemma. Jag tror jag aldrig läst ut en skolbok. Alltså, jag hittar alltid på, alltså, för man behöver inte läsa. Alltså, jag tror jag aldrig har läst ut den. Alltså, nej. Jag måste bara säga så här. Alltså, Jossanas snyggaste kompisen, Filip Jansson heter det. Alltså, han är ska... Vad har det med saker med att göra? Nej, men jag tycker att han är jättesnygg, men det ska... Varför jag ska var du liksom... tvungen att säga det? För att jag tycker att han är snygg, vänta, jag ska ge en cred till han. Alltså, vi klipper bort alla fula delar. Jag har aldrig kysst en persons mage. Jo. Nej. Varför kollar du sådär? Som att det vore jätte... Vem har kysst magen? Min pojkvän, eller vadå? Oh my god, varför pussar du din kille på magen? Ja, men alltså, jag pussar magen så här, upp och sen... Mm. Oh my god, Hiro, vad är det för dirty? Vad är det? What the? Just det, jag har aldrig haft sex flera gånger på en halvtimme. Nej. Nej. På en timme då? Flera på gånger. En dag. På en kväll. Sätt dig ner. På en kväll? Du måste svara. Har du haft det på en kväll? Vadå? Sex en gång på en kväll. Men bryr dig inte, hej då. Jo! Aj! Nu gör du den där skoja! Jag går annars om du inte gör det! Tyst. Jag har aldrig försökt i smyg att lämna tillbaka julklappar som jag har fått men inte gillat. Nej, det tror jag inte. Jo, jag var säker. Nej. Jag kan tänka mig dig. Dina hunters du köpt. Vad taskigt! Vet du hur dyra de var? Oh my god. Hälsa Josefin, skriver Victor. Jag har aldrig slagit min mamma. Nej, verkligen inte. Nej. Jag har aldrig råkat säga fel namn under sexakten. Hallå, vad menar du? Hallå. Har du råkat? Vadå? Säga fel namn under sexakten. Vad är det? Åh, nej! Glömde. Glömde. Nej, verkligen inte. Nils! Men slut! Christian! Heter du? What the... Har du sagt det? Nej, vad tror du? Aldrig. Jag har aldrig krockat. Jo, det har jag. Tyvärr. Nej. Jo, när jag cyklade in en barnvagn. Jag har aldrig fallit från en trappa. Jo, det har jag. Och det gjorde jag senast för några veckor sedan. Ramlade ner för trappan. I trapphuset när jag skulle på en fest. Klackarna fastnade. Så jag låg där helt. Mina knän är så himla fula just nu. Alltså, ni förstår inte. Herregud. Jag har aldrig rakat mig. Nej, så jag har aldrig rakat mig. Jo. I have a jungle everywhere. Ja, alltså. Ew, drick då. Skå. Jag har aldrig fått ett sugmärke. Jo. Va? Ja. Vad ska jag undra? Har du fått det? Ja. Får jag se? Men jag har inte nu. Av vem? Av vem tror du? Aj, sluta! Stängs! Men jag bad dig. Jag bara, kan du göra det här? Så... Eller vänta, gjorde han bara det där? Va? Då gjorde han mig. Vad ska du slå? Jag har aldrig använt mig av falsk identitet på internet. Jo, en gång när jag, det var typ i sexan, fast, alltså inte att jag skapat konto eller så, men att min kompis tog över min MSN och skrev till den personen så att den trodde att det var jag. Så det var inte direkt att jag skulle aldrig skapa ett fake konto eller något. Nej, verkligen inte. Verkligen inte. Jag har aldrig haft sex med någon i detta rum. Skål. Oh my god. Okej, jag tror vi avslutar. Nu börjar spåra ur väldigt. Herregud, nej, verkligen inte. Ja, vi säger tack och adjö. Och gilla om ni vill ha en till sån här video typ. Ha det gött, little bee. Ajo. Kan du ge dig snälla? Hejdå. Ja. Hejdå. So baby.